Då står vi vid station 2. Och vad händer här, Ida? Jag har precis fått mitt chassi. Och nu kommer jag trycka på vilken produktvariant jag ska ha. Jag vill ha en 2x6 batteri med liten motor. Trycka på den. Får mina instruktioner. Se. Placerar vi chassit i stur. Trycker till roboten när den ska starta. Skannar den QR-koden för att veta vilken produktvariant. Och på vilken station vi står. Och då sitter det en kamera i robotens arm där som skannar QR-koden. Och när den har skannat QR-koden så ska den gå vidare för att hämta batteri. Och medan roboten går för att hämta en batteripack här så förbereder du genom att placera två legobitar där, va? Ja, två batteri. Och då med hjälp av Vision så hämtar roboten ett batteripaket här i form av legobitar. Och placerar det först i en omtagsfixtur. Och hur är den här fixturen tillverkad, Ida? Den är 3D-printad. På samma sätt som robotens fingrar och alla andra gråa fixturer som ni ser här så är de 3D-printade. Under tiden roboten hämtar nästa bit så börjar Ida att montera motorn. Motorn symboliseras här av en gul legobit. Och det framgår då på hennes instruktioner hur hon ska göra. Roboten tar ett omtag på nästa bit här. Och placerar. Och här kan vi också se hur Ida placerar motorn på chassit parallellt. När roboten har monterat alla batteripaketen så fortsätter montören med att montera ihop dem med några tvärbalkar. Och sen monteras allting fast på chassi. Och där är produkten klar på station 2 för att gå vidare till nästa station.